Den viktiga rysk-amerikanska uppgörelsen om Syrienkriget har strandat under det stundande G20-mötet. Samtidigt har Nordkorea genomfört flera provokationer genom att utföra kontroversiella provskjutningar. Under natten mot måndag avfyrades tre missiler från landet samtidigt som G20-mötet pågår i grannlandet Kina. G20-mötet i Kina är en möjlighet för världens 20 starkaste ekonomier inklusive EU, att diskutera och förhandla kring världsekonomin. Världsledare från bland annat USA, Ryssland, Kina och EU finns samlade. Inför toppmötet har de ekonomiska frågorna stått i fokus. Men den förutspådda dagordningen har även handlat om det rådande världsläget för kärnvapen. Framför allt finns en oro kring Nordkoreas kärnvapenprogram.